allihopa, välkomna till en ny vlogg. Välkomna till en ny vlogg. Idag ska vi kolla på Sverige mot Tyskland hemma hos min pappa. Men just nu ska vi till Kista och göra några grejer. Det är typ klockan är ett, men häng med. Nu ska jag spela FIFA-matchen mellan Sverige och Tyskland. 25 minuter kvar till Sverige. 2-0 Tyskland och målen tror jag att Werner kommer göra ett och Royce kommer göra ett. Jag tror Sverige startar så här. I mål Robin Olsen, sen försvaret från höger då Lustig, Granqvist, Jansson, så han var ganska bra. Och sen Augustinsson, mittfältet från höger då Claesson, Ekdal, Larsson, Forsberg och så anfallet Berg och Toivonen. Tyskland kommer då starta Neuer, Kimmich, Süle, Boateng, Hector, Kroos, Goretzka, alltså som jag tror då. Sen Müller, Özil, Royce och Werner. Nu börjar matchen. 20 minuter är Ola Toivonen 1-0 första halvlek slut. Ta en halvtidsprat direkt. Det var en ganska okej. Första halvlek Sverige spelade fantastiskt. Fortsätter vi så är Tyskland ute. Men i alla fall, tyskarna hade ju bra, men Sverige spelade fantastiskt försvar. Men Toivonens mål var snyggt. Men jag återkommer när andra halvleken. 4 minuter, 2 Tyskland, 2 sista jävla minuten kommer den där äckliga jävla kuksugaren Real Madrid spelaren nya mål. Och det kommer sen.